Vad tror ni om att vi rör oss till den röda punkten som är där den orangea vägen börjar? Och vänta. Vi kan väl börja med det i alla fall, så får vi väl ta det därifrån. På den röda punkten på den orangea vägen. Fick du inte följa med? Quebec satt ju och avgjorde Quebec. Vi kommer ta det lugnt när vi kommer fram till B-sätt. Aha. Och B-sätt får invänta det innan vi... För jag tänkte, vi har ingen plats till dig. Nej, det har vi uppfattat. Jag rapporterar. Fan. När vi... Fan vad fega ni är, står och böjer er ner. Så står ni fem meter från en ammunitionslastbil och en bränslebil. Ja, det är ju stor idé att ducka liksom. Vänta, jag gör så här. Ja, vad kan gå fel? I korsningen om 400 meter har du anlänt till din station. Din station är på höger sida. Våra med Darth Vader röst. At the end of the road, turn round. Men de här killarna har inte haft en bra dag. Nej, det känns som att de har haft lite magsår eller någonting. Mm. Får man välja henne eller? Nej, nej! Och nu skrämde ni ju bort dem när ni kom. När ni kom hit så skrämde du ju bort dem. Men du sa inte att de var rädda. Liksom, men om vi lägger oss ner, vi lägger oss ner, ja, så måste vi veta att vi inte är här. Ja. Och så måste vi köra lite lockrop också. Ja. Oj. Ja. Wow. The fuck? Är det Skippen som har party? Det är Skippen som har party. Åh, kolla in den gröna. Ah, förlåt. Ah, nej, först det ligger nog. De teknikerna hade inte en folk i sig, så det såg väldigt långt ut. Inte så högt, inte så högt. Nej, jag tänkte locka. Då kanske skräms. Ja, men vi måste göra det lock. Ja, titta. Kriper långsamt framåt. Långsamt framåt, framåt, framåt. Ja, framåt. Du går. Vi kastar en rök för att skyla eran framfart. Jag ser er! Jag är stilla, du ser mig inte. Ja, shh. Du kan skrämma dem. Jag är alldeles still. Precis. Fan vad det är. Det var min... Välkommen att rädda mig från ett tag. Oskalima, knall. De flyger. Oskalima, förekom. Titta på mig. Från Macki, vi har... Lugna ner dig, Sigma. Från Macki, vi har två personer här i FOB. Vippa, ska vi flyga tillbaka dem till... Vad fan kan du vara? Ta det samma nu, Macki. Vad säger du? Kom igen nu, Macki. Ta och prata med honom. Jag får så fan. Jag började regla, tror jag. Jag väntar på det, vet du. Ja, jag sitter på det. Oskalim. Jag fattar. Wow! Okej. Oh, en polisbil. Ja, en Jenny Marina. Ja, det står den där. Står den där? Vänta, stopp. Vänta, stopp! Jag måste kolla om det var någon. Hallå, kan jag få din bil? Nej, fuck it. Di-du-di-du-di-du-di-du. Sprang du från Jonasson, så nu blev han ledsen där borta. Ja, förlåt. Jonasson, kom. Kom, Jonasson, kom. Ja, duktig, kom. Du ser hur mycket jag själv hänger med huvudet. Ledsen han är. Kom, så ja. Sitt, stopp, sitt, stopp. Så ja, bra. Kan man få honom att ligga död också? Eller måste man skjuta honom för det? Oh, kolla. Ja, se. Oh, han plockar fram vapnet här nästan. Kolla. Stiligt, Jonasson. Får du bonuspoäng? Det är stilpoäng. Kan du rulla runt också? Ja. Rulla runt. Och kolla. Jag vet inte, men gjorde lastbilen så att han var sån där bitch. Om man slänger ut en granat och säger apport, springer han och hämtar den, tror ni? Ja, alltså jag sa ju att du, innan du kom med helikoptern där, så sa jag att han skulle få gå för att jag skulle köra Quebec Lima tillbaka. Så hade inte du kommit med Little Burnt, han har fått gå. Ja, tur att jag landade. Ja, nej då. För jag skulle rätta till...
Men eftersom du kraschar så gör jag så här. Jag kraschar. Du får tillbaka din mask. Blir det vänster? Du får inte köra ut här. Var kommer vi ut då? Höger. Här måste vi följa alla. Ja. Shit. Nej men här får vi inte heller köra ut ju. Jo, det fick vi. Från Alfa ser att det är samtliga Alfa och Intel inne på målområdet när vi bygger. Ja, då får vi stanna. Ja, hej, lite för långt. Skitsamma. Blink, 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 blink. Yes, vad bra. Kom ihåg blinkersen. Noterar jag det. Ja, stänger vi av blinkersen. Ja, det ligger väldigt långt åt höger. Du kuggar idag tyvärr. Ah, fan också. Vänta, det var ju vänster trafik. Förlåt. Ja, nej. Jag tror du får komma tillbaka nästa vecka. Ah, okej. Okay. Jag ställer bilen här då. Undrar om han står kvar här, polisen. Stanna upp med högerkö. Det gör han. Hallå! Why are you driving? Jag vet. Please come again. Han kommer att öppna butik där nu. Ja, faktiskt. Han har ingen annan väg. Och bara för ironins skull så blir det en hyrbilsfirma. Vad ska man kalla våra helikoptrar där? Hak någonting. OAP-nummer. Inte rosa helikopter. En rosa helikopter! Jo, jag har Mark. Kom igen. Istället för rosa helikopter. Dun. Wow! Wow! A little burden. Wow! Vem hade flyttat på... Ja, Trax som parkerar på fel sida. Kör upp igen, vill du ha ett farligt jobb? Har jag inte det redan? Ett ännu farligare jobb. Om du tar containerlastbilen här och knuffar bort vraken från plattan. Ja! Nej, jag kan ta makis polisbil! Nej, det ger du fan! Fick han fram det. Vad tycker du? Ska vi ta en quad eller... Oh, hej! Vad fan gör du så, Play? Hej då!